Hejsan, det här är Bodil från Bergman Hughes Images och det här är min måndagsfilm. Idag har jag fotograferat en god vän till mig som jag har pratat om förut. Hon har en företag som heter Filur Design. Och jag har just fotograferat en massa bilder på henne och på hennes produkter. Och jag har pratat förut om hennes produkter. Jag tycker de är jättefina. Vi träffades på Underbara Barnmässan förra året. Och nu så kommer vi väl att ha mässa ihop igen. Eller ja, ihop. Vi kommer att vara bredvid varandra i våra montrar. Och jag tycker så otroligt mycket om hennes produkter. Och jag tycker så jättemycket om henne. För att jag tänker väldigt mycket på henne när det gäller såna här saker som att man kämpar på. Liksom, med en idé man har. Med en dröm man har. Med någonting som man vill göra. Och det är så otroligt många människor som går omkring och drömmer om någonting som de bara inte tar steget och gör någonting av. Nu har jag klivit av ett heltidsyrke som lärare till att bli fotograf. Och det är inte så lätt att ta klivet faktiskt, men jag gjorde det och jag har alltid rekommenderat folk att någonstans våga, trots allt, fullfölja det som man drömmer om. Det är inte så där jättelätt, och jag säger inte att det är det, men jag säger att det är värt det. Det är väldigt mycket värt det. Om man drömmer hett nog så är det synd att inte låta sig prova på att leva drömmen. Och Frida som har det här företaget nu då, Filur Design, hon har ju kämpat på länge. Och det är så fantastiska produkter. Hon är en designer som gör såna här produkter för barn och familjer och annat också. Det kommer att utvecklas det här. Och det går väldigt bra för Frida. Det har hänt väldigt mycket och jag unnar henne all framgång. Jag tycker verkligen det är väldigt roligt att höra om det senaste som går bra för henne. Hon är het just nu. Och nu var hon ju här hos mig nyss och fotograferade då, för det här spelar jag in på söndagen. Och jag skulle ta och visa upp lite produkter, jag har gjort det förut. Jag gillar ju hennes de här mjukdjuren som hon har, som är fantastiska att hålla i och klämma på och så här. Och jag har fått ett gäng som jag ska få ha på mina fotograferingar. Och jag ska få se, nu tittar jag på mig själv, det var synd, där ska jag kolla. Och så där. Och så ska jag använda hennes grejer, det kommer bli jättefint här i min studie på mina barnfotograferingar. Men varför jag har bullat upp med hennes produkter här är för att jag vill liksom bara berätta att jag kommer att ha en liten utlottning. Hon har sån här servis också som är lite gullig, väldigt väldigt gullig till och med. Och det är så här att det är som en kopp med två små figurer. De här figurerna heter jullar. Och de jullarna, och de har olika namn och olika personligheter. Här är servisen. Ser ut så här inuti, hur fint som helst. Och så finns det filtar och allt möjligt och de här gullejullarna då. Och nu är så här, nu tänker jag bara låta ut en sån här i veckan nu. På min Facebook-sida kommer jag lägga ut. Så jag ska låta ut en sån här servis som är jättefin. Och det kommer att vara en liten sån här, man kan bara skriva upp sig på ett ställe där. Jag ska fixa lite. Och så kommer man att kunna vinna en sån här servis från Filur Design. Ja, det är jätteroligt. Och Frida inspirerar mig för att hon har kämpat på som hon har kämpat på. Och hon har träffat människor som har utnyttjat henne och som har lurat henne. Och som, alltså, hemska historier om människor som liksom har bara velat någonstans använda henne. Och hon har ändå liksom rest sig upp och fortsatt att hålla på. Och förtjänar all framgång. Och som sagt, nu är hon het. Så att, så är det. Jag är tacksam att jag känner Frida. Lär känna henne, för vi är ganska nya vänner. Och jag är så glad att jag får fotografera hennes produkter och henne själv. Vi hade en jättetrevlig session här idag. Så som sagt, Filur Design, utlottning av gullig barnservis. Och så får ni ha en trevlig vecka, en bra vecka. Där ni kanske ska ta och putsa, eller vad säger, borsta av dammet från drömmarna. Och titta på vad man kan göra av det i verkligheten. Jag uppmanar. Det är verkligen någonting värt att tänka på. Okej, det var det. Ha en trevlig vecka. Hej då.